Ja, men jag åkte till Karolinska idag och såg den här loggan på stora på byggnaden här, så kom allting tillbaka till mig igen och satte mig precis tillbaka till hur känslan var för ett år sedan när vi var här och fightades varje dag för att lyckas med vårt uppdrag. Det vi har gjort är att vi har gjort en stor insats för varuförsörjningen i Region Stockholm kopplat till skyddsutrustning. Vi börjar lite kort då. Det var så att precis i uppstarten av Command Center så räckte Scania ut handen till vår sjukhusdirektör. Vi hade en snabb avstämning och identifierade Scanias fantastiska kompetens inom ramen för logistik och även andra områden var nödvändiga för att vi skulle klara uppdraget. För oss på Scania så är det naturligt att vi alltid vill hjälpa till med vår kunskap som vi har i alla möjliga olika situationer. Och vi förstod att det var ett allvarligt läge såklart och erbjuder oss att hjälpa till helt enkelt med den kompetensen vi har. Allting i hela situationen var väldigt oväntat, att vi skulle säkra upp skyddsutrustning för hela Region Stockholm. Det var ju en stor brist på skyddsmaterial till sjukvården. En brist inte bara i Sverige och i Stockholm utan också i hela världen, vilket gjorde att det fanns en global brist också på sjukvårdsmaterial, vilket gjorde att efterfrågan var ju enorm överallt ifrån. Det materialet som fanns satte man en central styrning på, så att vi etablerade beredskapsförråd på varje sjukhus i regionen. Dagliga arbetet var ju bara egentligen att konstant identifiera potentiella leads på inköp och sen säkerställa flödet av att få hem grejerna och också under den här perioden kvalitetssäkra varenda produkt som landar. För att sprida på de riskerna vi hade för att transportera material ifrån, skyddsmaterial ifrån Asien, så använder vi oss av alla möjliga olika logistiklösningar såklart för att sprida riskerna. Jag tror att kontroll på läget kom någonstans i mitten, slutet av april, när vi hade jobbat ungefär i en månad. Varje vårdgivare fick då rapportera av via länk. Och vid det här tillfället så sa alla vårdgivare inget att rapportera. Och då rös man när man fick höra den kommentaren. För oss var det som en självklarhet. Jag var otroligt stolt över alla de medarbetarna som kom in från Scania som kastades in i något helt nytt, helt okänt och till viss del lite halvläskigt att veta vad det skulle ta vägen. Man gjorde det verkligen med att lägga in sitt hela hjärta i det här och körde allt vad de kunde. Så jag är otroligt stolt över det.